Om 14 dagar, lördagen den 23, så visar vi ännu en Bergman-film, nämligen Viskningar och rop från 1972, med bland andra Liv Ullmann och Harriet Andersson. Ja, därmed så har vi kommit till slutpunkten för den här kvällen. Och vi ska strax lyssna till en nocturn av Chopin, men först får söndagskvällen passera revy. Tack för ikväll och godnatt. Kanal 1 imorgon, Vilda tag i söndagsöppet. Vett och etikett lär Erik ut. Titta på Bullen 18.45. Skön musik, UB40 gästar söndagsöppet. Helt andra tongångar hörs bland tundrans folk i Sibirien i Vetenskapens värld klockan 20. 8 dagar om Ryssland efter kuppförsöket och om Mongoliet. Redan som 20-åring blev han världsmästare i tungvikt, men steget från succé till fiasko var inte långt. Mike Tyson, uppgång och fall, imorgon klockan 22.